Vi har 10 ekipage bakom bilen. De har mindre än 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V64-ans tredje avdelning. V4-inledningen till ledningen. Nummer 6 Virtual Leg. Följd av 2 Nelix. Galopp för 3 Enzo Devonas. Och även för nummer 9 1 och Aldo Kock. Mitt i den första kurvan med nummer 6 Virtual Leg i ledningen. Snett utvändigt nu nummer 2 Nelix. Diskvalificerad nummer 3 Enzo Devonas. Kristoffer Eriksson. Nummer 2 Nelix har tagit över ledningen från 6 Virtual Leg. 3 invändigt, 4 Enclave som fjärde på innerspår nummer 10 Pinewood Man. 500 meter gick på 12,9. Längre ner som femma på innerspår har vi nummer 7 Fritjof följd av 8 Victoria Ek. Framåt först i andra spår långt ner i kön nummer 11 Batman Godiva. Där framme leder nummer 2 Nelix Adrian Colgini som har drygt 1300 meter kvar till mål. Har i sin rygg nummer 6 Virtual Leg. Fortsatt framåt först i andra spår 11 Batman Godiva som två utvändigt 8 Victoria Ek. Ledande 2 Nelix till 1000 meter på kilometertiden 16,0. Längre ner i andra spår har vi nu tredje utvändigt för 7 Fritjof. Som trea på innen följer 4 Enclave. Där bakom på innerspår 10 Pinewood Man. Och sist i andra spår nu där återkommer 5 Taste of Chocolatier. Drygt 800 meter kvar till mål. De går strax ut på den sista bortre med nummer 2 Nelix. I längdens ledning har 11 Batman Godiva snett utvändigt. I ryggledaren för 6 Virtual Leg. 1500 meter passeras på kilometertiden 15,9. Som tvåa i andra spår, 8 Victoria Ek där bakom följer i andra spår, 7 Fritjof. Vi har dem i slutsvängen där 400 meter kvar med nummer 2 Nelix i dryga längdens ledning följd av 6 Virtual Leg på innerspår. Som först häst i andra spår, 11 Batman Godiva där bakom nummer 8 Victoria Ek. Provar 7 Fritjof i vida spår, men det är nummer 2 Nelix i klarledning här vid upploppets början. 6 Virtual Leg följer där bakom. 6 Virtual Leg provar på open stretch. 2 Nelix leder med längden före 6 Virtual Leg. Nummer 2 Nelix mot mål. Resultat lopp 6 V64-3 V4-1 vår serien omgång 1. Här segrade nummer 2 Nelix Adrian Colgini. Tvåa blev 6 Virtual Leg Carl-Johan Jeppsson. Trea nummer 4 Enclave Anders Zachrisson. Ordningsfull 2-6-4. Segrande Nelix är uppfödd av Patrik Russell AB Tyresö. Ägd av Lutfi Colgini AB Weberöd. Det är Lutfi Colgini som tränar Adrian Colgini i sulken. Vi hälsar segerekipaget
Välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Nog för att han är stor, men det ser ändå ut som det är en sån här häst man vill ta med sig in i sovrummet. Han är hur snäll som helst. Det är lite björnkänsla på något vis. Ja, men brukar inte lite större människor vara lite säkrare på sig själva? Det kanske är som hästar också. Han är stensäker på vad han håller på med. Idag var det första gången bakom startbilen. Hur tacklade han det, tycker du? Som en king. Det var alla de problem. Han charmar en varje gång man hoppar upp bakom honom. Du ser smånöjd ut. Jag är skitnöjd. Alltså det är, även fast han är så stor så känns det som en så lätt och fin häst. Och det är aldrig några problem någonstans. Och i loppen så är han bara helt underbar, så det är kul. Tänkte du tempomässigt med en sån här häst? Ja, det var ju lite väl hård öppning kanske. Men sen fick vi dämpa och jag ville ändå hålla uppe tempot något sån här, för att med tanke på hans stora steg så är han inte direkt tvärspidig, så jag körde perfekt. Han är inne på 15 blankt i andra starten. Och det känns som att det finns mer kraft att hämta ur honom. Ja, så han svarade ju på häst senast, och hade han fått häst upp på sig så tror jag han hade svarat idag också. Så det är mycket att ta av, och det var nog lätt för honom idag. Det var roligt. Hur tänker man i fortsättning med en sån här? Det finns många stora lopp att tävla om med stora pengar, men det är också tuff konkurrens och vissa hästar är kanske lite tidigare, lite snabbare. Liksom man vill ju ha kvar den här diamanten så länge man kan. Ja, så är det ju. Det kan ju vara så att de allra största loppen kommer lite väl tidigt för honom. Är det du eller pappa som bestämmer det? Ja, han tror det är han, men det är jag. Nej, men först kommer jag E3, och jag tror att han är lite för grön för det. Det är ju en väldigt, väldigt rejäl häst. Jag tror det kan vara rätt att spara honom till och ha en i ordning till kriteriet som är 2,6 sen i september. Va? Så de här första storloppen blir nog för tidigt. Grattis till detta. Tack. Andra raka segern tar Nilix Colgini. Tränar, han kör. Det här är något extra, tror jag i alla fall. Nilix vinner vår serien den första omgången. Segreflering lopp 6, V64-3, V4-1, vår serien omgång 1. Här kommer nummer 2 Nelix, tränad av Ludvig Colgini, som också äger Adrian Colgini i sulken.